snön föll var det sportlov på Södermalm. Är man uppvuxen i betongdjungeln, då får man väl hitta på sin egna knep. Har man rätt knyck i stjärten kan man surfa på vilken snödriva som helst. Trappen vid Götgatsbacken var min favorit. Den hade bäst glid. Och gruset, det gav bara extra fart.